Jag heter Camilla Roth, går gårdsmästare, yrkeshögskoleutbildning. Jag har jobbat med annat i 10 år, kände att jag behövde en förändring. Uppfyller väl en liten dröm med att göra detta. Utbildningen är uppdelad, först då ett basår, sen efter det så läser man vidare till driftsledare. Vi har väldigt mycket praktik, LIA, vilket är väldigt bra. Få vara ute mycket och känna på mycket och prova mycket. Det är det roligaste året jag har gjort. Jag heter Maria och jag går omvårdnadsprogrammet här i Svalöv på distans. Men vi är ju här i skolan 1,5 dag i veckan. Vi kör distansvarianten och vi kör heltidsvarianten. Och båda varianterna är på 2 terminer. I och med att detta är på distans så att jag kan fortsätta jobba på halvtid gör jag nu när jag läser på heltid för att finansiera det lite och få vara ute i yrkeslivet ändå och så samtidigt jag läser. Jag är ju undersköterska när jag är färdig efter dessa 2 terminerna så att jag har ju ett yrke då men jag kanske väljer att läsa vidare. Lärlingsprogrammet innebär att eleverna dels är inne på skolan och läser plugga halvtid. Sen är de ute på praktikplatser halva tiden. Så att vi knyter samman den kunskapen de får inne på sal med kunskap ute hos branschen. Här på lärlingsprogrammet har vi bland annat en hundinriktning och en hästinriktning. Jag går här och läser alla kärnämnena. Det bästa är att jag får ett slutbetyg och jag kan läsa in gymnasiet igen eftersom jag missade det när jag var yngre. Så det är jättebra. Jättebra lärare, jättebra människor. Detta är det bästa valet jag har gjort.